Hey, what's up allihopa. Välkommen till en ny vlogg. Hoppas ni gillade förra vloggen. En liten recap och sen får ni följa med mig på lite jobb. Anyway, idag ska jag fixa här i lägenheten lite grann, tänkte jag. Jag hade tänkt att jag ska få upp den här tvn här på väggen där. För att se hur det går helt enkelt, men... Så den tänkte jag sätta upp där, men jag har ju satt upp den här hyllan här för att jag skulle få plats med alla mina grejer. Men tanken är att jag ska ta bort den nu. Så vi är alla så här. Så. Ska vi... Så ja. Nej, det här tar för lång tid. Så. Det ser ju rent ut med alla andra grejer. Står ju här liksom. Sen ska vi upp tvn och sen ska jag sätta min tv-bänk här. Så vi gör så här. Så, då var hyllan borta. Den är där. Så nu gäller det väl att skruva upp den här tvn då. Så där ja. Då var tvn uppe. Ja, nu börjar det likna något här. Jag har lite grejer kvar här. Runt omkring och jag vet inte vad jag ska ha den någonstans. Jag har grejer här också. Nu lagar jag lite käk. Lite oxpytt och överstekt broccoli. Hey, what's up everybody? Idag är det fredag igen. Klockan är just nu 10:50. Jag tänkte att jag skulle gigget. Så vi ses väl när vi ses. Vad är det här för bro då? Hey bro! Stenungsundsbron eller? Heter han så? Heter han Stenungsundsbron? Sväng vänster till väg 161. Sväng vänster. Det är stopp här. Stopp! Stopp! In piss weather. Oj, vilket piss weather är det idag? Svag sväng vänster. Man kan inte svänga här. Nej, men vi får se helt enkelt vad som händer idag. Satans bananer, vad fint att vara här då. Ja. Här ska jag vara idag tydligen. I bilen igen. 21:40. Jag är hemma runt 12. Fick käka burgare där idag. Det gick bra att filma idag med. Jag är fan bäst. Men det blev bra, tror jag. Är det någon som har kört av vägen eller vad är det för frågan då? Idag fick jag bra kaffe också. Det var riktigt gött. Att få bra kaffe. Tanken är ju nu att imorgon så kommer Christian och Daniel hem till mig. Vi ska spela in podcast och så ska vi kolla på film, käka lite gött. Ha det allmänt gött så att säga. Så det får ni se imorgon, det blir kul. Men nu ska jag sitta i bil i typ 3 timmar. Jag har kaffe, vilket är nice. Och jag har chips som jag köpte på Biltema i morse. Ja, i alla fall, vi ses helt enkelt imorgon och kväll. Hej Space. Du var arresterad. Tja. Hej. Hej samfalle bror. Gratis. Vem ska börja då? Christian börjar. En låda. Oh nice. Det är väldigt dålig plastfordran där. Hur med det? Nice. Fint va? Det var hon jag var på Halloween. Eller inte Halloween. Men... Insert picture. Insert picture. Oj vad det är ljust här i bakgrunden.
Du skulle ha öppnat min först och så skulle det vara enklare för dig att öppna den andra procenten. Men, tack så mycket. Jag vill ju, jag köpte en sån till julklappsleken. Och så fick jag inte den. Det var fan. Och Ellen viskade till mig på, vad heter det, nyår. Han vill ha en sån! Och jag bara, okej, okay, då köper jag en. To Daniel from L. På spåret. Japp. Yep. Ja, oh, nice. Det är en sån... Visst, så här travel size. Ah, nice. Så vet du vad man kan spela där någonstans? På tåget. Jep. På spåret. På tåget. God jul, Daniel. Önskar jag tomt. Jag tror det är en Blu-ray. Ja, det är någon film medium där. Ed Arrival. Den har du redan för mig. Blu-ray. Ooh. Oj. Så mycket. Och nu kan du se den. Riktigt, när slipper jag fullstreama som jag gjorde. med den dåliga versionen. Ja. Nice. På tal om vår podd. Lyssna. Ja, precis. Avsnitt 4. Shake it up. It's a... Här får jag gissa vad det är. Mm. Vinyl. Helt rätt. Åh! Oh! Nice. Den har du inte innan. Nej, den har jag inte. Eller jag har den fast på en sån singel. Mm. Here is in the news. From the motion picture. Back to the future. Smurf. Tack. Fan vad nice. Mm. I want a new drug är det på mig. Vill du ha det? Så här gör han alltid när vi är ute. Bara ställer sig i jättekonstiga ställen. Kebabrulle. Du lyser idag, Christian. Jag är så glad att se dig. Alltså din tröja. Shining. Vad ska vi göra, Christian? Jag vet inte. Titta på dig. Vi ska spela in ett poddavsnitt. Har du podden där nu? Nej, det har du inte. Det är fel. Där har vi podd. Trycker man på den där vi är? Nej. Nej. Vi trycker på den längst upp till höger sen så spelar vi in kameran. Sen här har vi våran mixer här då som vi kommer spela in på. Och vi kan spela in i 18 timmar. Så ja, det ska vara lugnt. Det är bra för jag har en 19 timmars lång sovjetisk existentiell film. Nice. Som vi ska titta på nu. Ska vi spela in på den tycker ni? Ja. Let's go. Går det, Daniel? Cut the onions, man. Cut the bullshit and get to the point. Går det, Daniel? Christian. Jag heter Christian. Jag heter inte Daniel. Vad tyckte du om filmen då, Christian? Jättebra. Ni får lyssna på våran podcast, Sanna vänner. Erik, stek! Hej då.